I början av den nya serien så flyttar Lina hem till Vivalla igen med sin nya pojkvän John och bonusdottern Greta. Tyvärr vill inte Chelsea Dixon som spelade Lina i originalserien komma tillbaka och istället ersattes hon av den misslyckade såpaskådisen Claudia Galli. Hon är om möjligt ännu tråkigare. Men inte nog med det. Hon är tillsammans med den största torrbollen i serien hittills, nämligen John, spelad av Felix Engström. Åh gud vad han är tråkig. Det räcker med att jag bara tittar och lyssnar på dem för att en clown ska dö någonstans i världen. Men är du säker på att du kommer att trivas på det nya stället? Nej! Nej! Till sist så har vi Johns dotter Greta som var tänkt att bli den nya Max. Tyvärr så fick hon inga roliga repliker. Men nu har ni ju förstått att Vivalla är det bästa stället på jorden att bo på. Nej, men pappa och Lina har fått jobb i Örebro. Ja, och du vet, det betyder att du och jag kommer att ses en hel del. Jag vet. Men Lina har sagt att det finns bra saker här också. Det var inte kul. Och vad hände med den riktiga Max, undrar ni? Jo visst, han är tillbaks med flera roliga, cyniska och sarkastiska kommentarer som: jag är klar med min utbildning och jag tror att du måste acceptera att jag jobbar på bank. Det är inte så jättestor skillnad mellan partierna längre. Ja, vi har ju marknadsekonomi och då är det vissa regler som gäller. Hopp, nu är det jag som är du. Va? Bodde inte du här när du var liten? Jo. Hur var det då? Ja, hur menar du? Ja, innan du blev sån här. Ordentlig och vuxen. De har tagit Max, en av de roligaste karaktärerna någonsin, och gjort honom till en tråkig och torr torrboll. Behövde vi verkligen en John Tråkbankman till i den här serien? Men vi har ju fortfarande huvudkaraktärerna kvar, Gustav och Lena. Och är det någon man kan lita på när det gäller svensk humor så är det ju Susanne Reuter. Jan är snäll och att han dessutom råkar vara framgångsrik, det ska väl vi bara vara glada för. Vad menar du nu? Jag vill aldrig säga att det är märkvärd. Men älskling, alltså du kan väl inte på fullt allvar mena att du tror att jag hade fått det här jobbet om jag hade varit socialdemokrat? De har tagit Lena, en jättekul karaktär, och gjort den till en gnällig jävla Marge Simpson-karaktär. Alltså, man kan inte byta ut all Lenas dialog i den nya serien mot det här. Dubbelfel! Den enda roliga karaktären vi har kvar är Gustav. Vi har alltså gått ifrån en hyllad serie med fyra roliga karaktärer och en straight man till en stentrist serie med en rolig karaktär och fyra straight man. Eller fem förresten. Max har en tråkig flickvän nu också. Och ärligt talat, Gustav är inte lika rolig längre. Det blir för mycket last på hans axlar när han ensam ska stå för all humor i en komediserie samtidigt som han spelar emot fem stentråkiga sandhögar. Suck. Och jag vet vad ni alla tänker. Gud, har inte Gustav blivit tjock den senaste tiden? Jo, det har han. Men det är inte Allan Svenssons fel. Innan serien började så tvingades Allan Svensson att gå upp 20 kilo i vikt. Varför? Alltså herregud, vad är detta för satanister som har tagit över det här programmet? Nej, nu är det jag som går och tar farväl av Svensson Svensson.
oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, then how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Och med tanke på det så tänkte jag ta... Och med tanke på det så tänkte jag ta en tillbakablick på en av Sveriges... Och med tanke på det så tänkte jag ta en tillbakablick på en av Sveriges mest älskade familjer. Och sen har vi ju Thomas Alfredsson. Och sen har vi ju Thomas Alfredsson. Och sen har vi ju Thomas. Och sen har vi ju Thomas Alfredsson. Och sen har vi ju Thomas Alfredsson.